den skånska slätten utanför Landskrona bor Johan som är 33 år och spannmålsbonde. Johan gillar att resa och åka skidor och han längtar efter att hitta den rätta tjejen att gifta sig med och bilda familj. Evig kärlek tror jag på. Så det tror jag absolut man kan hitta. Tanken är att hitta den nu. Jösses vad det blåser. Ja, det är här på slätten nu. Hej. Hallå Linda. Hur mår du? Jo, det är bra. Är det bra? Ja, det är det. Det är kallt här idag. Ja, det är det. Absolut skitkallt. Det känns som att komma till Sibirien och inte Skåne. Nej, men så är det när det blåser. Men du, hur långa dagar sitter du här ute och kör då? Det kan bli långa ibland. Ja. Lite kortare ibland. Det är då du funderar på kärlek. Då får jag fundera på hur det ska gå. Men ska vi inte hitta någon plats där det är lite mer lä så jo, vi kan prata absolut. Lite? Ska vi köra hemåt? Men du, hur mycket av allt det vi ser här då är din gård? Ja, det är här och lite neråt och så ner mot Landskrona. Och ner mot Landskrona? Ja. Och då, hur många hektar är det? Ja, 400. Är det 400 hektar? Men det är ju stort, är det inte det? L is for the way you look and me. O is for the only one I see. Men, cool. Det är kanske inte så badvänligt för tillfället. Men... men det är inte många bönder jag har träffat som har pool, hör du? Nej. Ja, men det är ju lite lyxigt ja. Att kunna ligga här. Ja. Och med den här utsikten. Men är det här en plats där du brukar ha liksom grillfest och bjuda in tjejer? Här har vi rätt sådär. Mycket fester på sommarna. Ja. Det är uppskattat. Och hur långt behöver du gå innan du går fram till snygga tjejen och frågar om du ska ta ett dopp? Det behöver väl inte ta så lång tid om man bara känner att det är lite att det finns någonting från den andra också kanske. Ja. Det är väl lite magkänslan där. Alltså, känner man det här suget till varandra så kommer man rätt långt på det. Men det ska ju ändå vara rätt när man ska gå in i någonting nu. För nu ska det ju helst vara livet ut. Förhoppningen i vårt fall. Out of my dream. Du har några vänner som har gift sig? Ja, det är rätt många. Och vad tänker du när du ser alla de här lyckliga paren? Gifta, nygifta? Ja, det är klart att det börjar ju kännas att man börjar bli själv. Mm. Du borde ju också finnas på någons kylskåp med en vacker brud vid din sida, tycker jag. Ja. Och hur ska din blivande brud vara? Hon får ju vara söt då. Ja. Det är lite plus, ja. Det är lite plus. Ja. Finns det några karaktärsdrag som du verkligen gillar? Ärlig och öppen och lite jordnära. Långt hår har väl kanske varit favorit lite grann. Långt ljust hår, det kan väl vara, ja. Det är lite så typiskt tjejigt. Ja, visst är det så. Det. Vad tror du att du gör för skillnad i ditt liv då, om du nu träffar stor kärlek? Det blir ju roligare att komma in på kvällen och det blir roligare att ha lite drömmar om vad man ska framåt göra för någonting. Mm. Kanske skaffa barn, lite ja. Familj. Känner du att du är barnkär och längtar efter att bli pappa? Det gör jag nog lite grann. Många av mina kompisar börjar ju få barn nu. Mm. Så visst, ligger man på golvet lite då och då. Kör mot traktorn, som man gjorde förr. Vissa har det gått så jävla lätt för ju. Ja, fan, jag har kämpat i minst i 15 år ju. Så nu fan, nu borde det vara min tur. Jädrans vad du kommer få dejta. Jag tycker det är kul, så det är bra. Ja.